heter du och hur gammal är du? Jag är 10 och heter Märta. Det är Lyckeldin och jag är 10 år och ska fylla 11. Det är Josefin Gutebrand och jag är 10 år och ska fylla 11. Jag heter Amanda och är 11 år. Jag heter Dilja och är 10 år gammal. Jag heter Iben och är 10 år. Jag heter Smilla och jag är 10 år. Hur länge har du spelat fotboll i BP? Typ 4 år. Typ sen jag var 4-5. 4-5 år. Jag tror typ 5 år. Hur tycker du att en bra lagkamrat ska vara? Att man ska vara snäll, att man försöker lyfta upp de andra spelarna. Och att inte göra nerpuffar eller så här negativa kommentarer. Jag tycker det är väldigt många lag som gör. Den ska passa, vara snäll, peppa laget. Snäll, positiv och inte säga negativa sakerna på matcher och så. Vad är din favoritposition att spela under matcher? Det är back. Jag tycker det är väldigt skönt att ha kontroll hemåt. Höger ytter, för jag gillar att ligga ytter. Vänster ytter och höger ytter. Om du fick byta position för bara en dag och bara börja om helt och hållet, vad skulle du spela och varför? Jag skulle vilja höger, för då kan man göra enklare mål. Vad skulle ni göra varje träning om du fick bestämma? Att skjuta och dribblingar och sånt. Skott och match. Köra match. Vad är det roligaste med fotboll? Att man får skjuta och passa liksom, vara med kompisar. Att man får träffa nya kompisar och det är roligt. Att det finns här olika kupper. Man får medaljer och man får nya vänner. När man gör mål och vinner. Jag vet inte, allting. Vad är det tråkigaste med fotboll? Att finta. Det vet jag faktiskt inte. När man gör illa sig. Ja. Det finns ingenting som är tråkigt med fotboll. Men vad brukar du göra när du inte spelar fotboll på din fritid? Jag brukar vara ute och springa ibland och kolla på iPaden. Jag brukar vara hemma och typ inte göra någonting. Brukar ni göra några aktiviteter i ditt lag som till exempel bowling utan fotbollen och i så fall vad? Nej, inte så ofta, men typ som avslutningar. Då brukar vi typ ha typ grillkväll eller något sånt.